Det är ju helt underbart att få gå ut och bara... Alltså tänk att nu finns det en köksträdgård i huset. Jag har då plockat med mig citronmeliss, små fina knallröda tomater och gräslök. Det här är en liten del av det som jag kommer använda nu när jag ska laga mat. Och nu blir det Pirre, Mackan och jag. Jag vet inte deras relation till fisk riktigt, men jag ska göra en fiskrätt. En friterad fisk med en tomatsalsa som kommer att bli bara vacker, god och väldigt somrig. Med lite färska örter i. Sen kommer en syndig avslutning skulle man kunna säga. Det blir en kolasås som är seg, söt, lite mörk, het. Som ska landa på färska bär och sen så en klick med riktigt god glass. Jag ska börja med att göra kolasåsen. Den tar längst tid att koka. Till den här goda kolasåsen behöver jag kondenserad mjölk, rörsocker, härligt smör, en liten skvätt vanlig mjölk, mjöl och en nypa salt. Saltet gör att den får lite stuns i smaken. Och nu kommer vi till den underbara stunden när jag faktiskt får slå på spisen. Det har jag inte gjort innan. Tänk att det finns ett kök här nu som man kan jobba i med ugn och grejer. Och kolla här. Man blir lycklig som ett barn. Man får vara väldigt försiktig så den inte bränns vid. Kan den stå där och puttra. Ta det lite lugnt. Då kan jag börja med tomatsalsan. Och då finns det väldigt mycket fina typer av tomater idag. Dels så kan man ju naturligtvis älska dem man själv har i trädgården, små fina körsbärstomater. Men gula, gröna, alla möjliga färger, det kommer göra att det här blir en färgexplosion. Här handlar det egentligen bara om att dela ner de här. Tomatpuré, det kan ju verka lite konstigt. Varför gör jag först massor med tomater och sen är jag dessutom i tomatpuré? För jag vill få till geggigheten. Den underbara geggigheten. Så jag tar en matsked tomatpuré. Och så tillsätter jag en skvätt vit balsamico för syran. Och honung för att förstärka sötman i tomaterna. Och så härlig olivolja. Inga tomatrörer utan lök, eller hur? Men nu kan jag faktiskt ta min fina gräslök som jag var ute och hämta. Och då var jag lite glad när jag såg att den faktiskt blommar lite grann. Så de ska absolut ner här för det kommer att ge färg. Fantastiskt. Här har vi något som heter spansk körvel. Det ser nästan ut som en sån ormbunke, eller hur? Det är en gammal svensk växt fast den heter spansk. Jag ska ge lite körvel. Det kan man väldigt gott tillsammans med. Vi är vana att äta basilika till tomater men körvel tycker jag är en spännande smakbrytning. I med den. Kommer med nästa lite konstiga sak. Här behöver ni inte ha varken körvel eller trädgårdssyra som det här är i om ni inte vill. Ni kan ha basilika eller oregano eller vad ni nu vill. Men jag tyckte det var kul nu när jag ändå hade tillgång. Det är kul att laga mat med färska örter. Det känns så riktigt på något sätt. Nu vill jag presentera några av de bästa redskapen jag har, mina händer. De är rena, jag har tvättat mig, jag lovar. Nu får vi ut den här tomatpurén här i. Och sen är också idén att jag ska mosa de här tomaterna lite. Det är inte viktigt att de har hållit ihop, utan gärna lite mosade. I det här fallet så vill jag göra salsan lite matigare och jag har i kokt färskpotatis. Jag tillsätter därefter salt och peppar och sen är min salsa klar. Okej, kolasåsen klarar sig själv. Salsan ligger och tempererar sig lite grann så tomaterna får blomma upp lite och bli goda. Då går vi på fisken. Ut kommer det lilla paketet som innehåller... Det här är ju elegant, eller hur? Det här är så fin fisk så att man rodnar. Här kan ni naturligtvis använda vilken fisk ni känner för. Skaldjur, grönsaker. Det kommer snart gå upp för er vad jag håller på med här. Jag ska ju alltså fritera de här. Och att jag kallar det för puffad torsk, det beror på att min mamma och pappa, trots att de var från Österrike och Polen, plötsligt så hamnade de på en Kina-restaurang och insåg att de älskar de här friterade räkorna. Och då kallar de dem för puffade räkor. Vi måste äta lite puffade räkor, sa min mamma. Älskar ju det. Då blir det puffad torsk, jag hedrar mor. I frityrsmeten så har jag mjöl, salt och öl, men det går också bra med vatten.
Här får ni inga exakta mått överhuvudtaget, utan här handlar det om konsistens. Testa, provfritera, så kommer ni bli nöjda. Den ska vara som en pannkaksmet ungefär. Lite halvtjock sådär. Om ni gör den för tunn så kommer inte det att sitta kvar så bra på torsken som ni vill. Och bara för att få den att puffa riktigt så är det ju lite bikarbonat. En halv tesked ungefär. Räcker bra. Lägg ner dem så här. Tanken här nu är att den här torsken ska bli alldeles mjäll, vit, saftig i sitt värmande hölje utav den här smeten. Det brukar vara väldigt, väldigt gott. Då ser ni vad som händer. De liksom fluffar. Det är det som är meningen. Kolla, färgen! titta! Det är som på ett sätt att smaken från fisken stängs inne. Det blir väldigt hög och fin fisksmak när man gör på det här sättet. Då har vi alltså tomatsalsan som är förstärkt med lite färsk potatis så att den blir lite matigare med tanke på piromackan här. Där har vi det. Allt är förberett så. Kolasåsen är seg som... Kolla på den här. Där är dukningsdags. Nu minsann. Men Mackan, du måste ta grönsaker, annars kommer du aldrig att bli lika stor som mig och Pirre. Nej, jag kan nu som jag säger. Du ska ta rejält med grönsaker. Du har det. Fantastiskt gott. Mm. Det här var inte dumt. Det är gott, va? Jag tar en till innan det försvinner för mycket. Skynda dig. Det är helt underbart. Det är så jäkla kul att laga mat till er, för att ni bara... Vi bara trycker in. Ja, ni bara älskar mat. Det är perfekt. Mm. Då kan jag meddela Mackan att... Delar av det som är här i tomatsalsan har jag varit ute i köksträdgården och hämtat. Spännande. Och det funkar bra. Där höll ju du på. Det är indirekt du som har gjort det här, så jag kan säga. Men förändringen blev ju total. Alltså, ja. Det var ju ett gyttjehård, skulle man kunna säga. Det var riktigt verkligen illa där ute. Mm. Ja, den lyfte verkligen jättefint. Det där flätade staketet tycker jag var... Det var lite kul. Det var ju pricken över i på något sätt. Och även vid rabatten där. Mycket bra. Faktiskt mycket enklare än vad jag trodde att det skulle vara. Att det göra är alltid roligt. Mm. Och jag har sparat det bästa till sist, en söt och god efterrätt. Och för att avnjuta den här kolasåsen på bästa sätt så har jag förberett en bädd av bär och ljuvligt len vaniljglass. Kolasås? Oj. Har du gjort den där själv? Ja, jag har verkligen gjort det. Där kom den riktigt. Ja, jag kör på bara. Smakar det bra? Oj, mycket bra.